7, 8000. Nu ska vi se vad vi har här då. 9, 10, 11, 12, 13, 14 000. Jaha, det var 14 nu. 4 000 till. Annars blir det ingen leverans. Nu lite grann. Här kommer jag farande med 14 000 kronor kontant och Johansson menar att han vägrar lämna ut monumentet. Stämmer bra det. Ja, men inte kan jag väl tro att ja, Johansson skulle... Det är inget att resonera om. Johansson? Johansson? Jag betalar 14 000. Och nu begär jag, jag menar jag ber att Johansson är snäll och skickar ut monumentet till ön där hör hemma. Oh ja. Ja, jag kan gå med på det. Tack så mycket, tack, tack. Om jag får åtminstone 2000 till, vill säga. Det är halva skulden det. Då har jag varit hygglig. Jag har ingen mer. Nej. Ja, jag kan bara säga att det finns ingen som har dröjt så länge som direktör med att betala. Förlåt mig, men är det där någon som Johansson känner? Cecilia Andersson, ja. Jo, hon bor här på orten. Ena systern fick lunginflammation och begravdes i förra månaden. Nu ska hon ordna med Sten. Men hon kan ju aldrig bestämma sig. Hon är lite konstig i huvudet. Men jag bryr mig inte om det. Är det ingen som tar hand om henne? Nej, hon klarar sig själv. Är hon enka eller gift? Nej, för fan. Jag tror aldrig hon har haft något att göra med karor. Förresten är hon religiös. Ja, det finns många underliga öden ska jag säga. Ja, jag visste att du skulle stå här vid vägkanten en vacker dag, fast ändå så kändes det konstigt att se dig. Jag fick faktiskt hjärtklappning. Jag är kvinnan i ditt liv. Det är underligt att fröken Cecilia säger det. Jag har alldeles nyligen blivit spådd att jag på livets väg mycket snart skulle få träffa kvinnan i mitt liv. Stanna där borta, är du snäll. Gustav Raskenstam, bankir från Stockholm. Oh, Gösta. Min Gösta. Oh, god dag, fröken Andersdotter. God dag, herrn. Vad får du lov att vara? Jag har vackra kolhuvuden idag. Morötterna är perfekta. Mm. Jag har ett kolhuvud och 2 kilo morötter. Ja, tack. Och så 3 liter kärnmjölk, fast jag har glömt hämta den hemma. Det gör ingenting, det ordnar jag. Du känner ju mig, Svensson, och så ska jag ha lite frukt. För det är lösamt med kriget. Inga druvor och bananer, förstås. Det var länge sedan nu, fröken Andersdotter. Men det blir snart bättre. Det dröjer inte länge nu. Och jag är helt övertygad om att vi kommer göra en mycket stor kulturell insats. Men det gäller att inte enbart satsa på det andliga. Även den livsstil som du är så ivrig förespråkare för måste få ett språkrör i vårt land. Och det skulle naturligtvis öka tidningens spridningsmöjligheter i skolorna till exempel. Militärskolan? Det var just de jag tänkte på. Sveriges yngre officerare. Och alla stammanställda, Josef. Mm. Ja? Bara det inte blir för mycket dikter och religiös dravel. Det passar inte mannen riktigt. Nej, nej, nej. Jo, vi skulle kunna tänka oss igen. Om den hyllade äran. Ja, visst. Åh, fröken Cecilia. Har du skrivit någon hyllning till soldatären som vi skulle kunna använda i första nummer? Ja, om det blir någon första nummer, ja, Josef. Va? Ja, man får nog tänka sig att man... Vi lägger blindbok. Cecilia? Ja. Jag ska vänta lite grann, förstår du. Jag ska klargöra vår ställning här först med för den blivande ansvarig utgivaren. Men vänta nu, inte kan väl jag? Jo, det kan du visst, Josef. Själv så är jag villig att satsa 200 aktier ur ett av mina företag. Vad heter bolaget? Bankirfirma Victoria. Och aktierna, vad är nominella värdet på dem? 100 kronor styck. Jag är alltså villig att satsa 20 000 kronor. Och en liknande insats från dig och fröken Cecilias sida, det är väl det som vi närmast på sikta till. Eller hur, Josef? Ja, jag får väl skaffa fram kontanterna då. Det låter bra det där. Tack ska du ha, Josef. Jag ska ha någon dikt om äran här. Bara jag kan hitta den. Cecilia,
Nu är det så, förstår du, att Josef måste gå tillbaka till affären. Ja, just det, precis som du säger. Han måste få fundera över vårt förslag. Sätt dig, Josef. Här har jag en dikt om äran. Jag måste tillbaka till affären, tyvärr. Tack för mig. Fröken Cecilia. Adjö, Gustav. Tack ska du ha, min vän. Ja, då ses vi snart igen. Ja, tack. Adjö med dig, Josef. Gösta, låt inte honom vara med i vår tidning. Han kommer bara att fylla den med konstiga marscher och sånt. Jag vet det, för han brukar sjunga dem på tyska. Och så har han otäcka gramofonplattor som skräller långt ut på landsvägen om nätterna. Och vad gör min Cecilia ute om nätterna? Går omkring förstås. Promenerar. Alldeles ensam. Mm. Gösta, jag tycker inte att han ska få vara med. Ja, vi får väl se. Lilla Cecilia, problemet just nu är faktiskt bara pengar. Hur mycket? Ja, det är ju en klok investering och dessutom så tjänar det ut högt syfte. Åh, just. Hon raraste bättre. Hur ska jag göra då? Ja, först får du tala om för mig lite vad du har innan jag kan svara på det. Ja. Ja, och de här bankböckerna man kunde ta upp på dem. Det kommer aldrig på fråga, Cecilia. Som bankir så måste jag på det bestämdaste avråda dig från det. Man ska inte i onödan göra sig av med kapital. Däremot så kan man göra så att man belånar dem. Hur mycket sa du att du hade på dem? Nej, det sa jag inte, för det vet jag inte riktigt. Mm, Cecilia. Åh, just. Du hör nu på mig. Jag kan inte fortsätta så här. Jag vill inte leva i synd med dig. Mm. Jag har bestämt mig en gång för alla. Jag vill ha min frihet. Och dessutom så har jag varit på sinnessjukhus. Jo, jag vet det, jag vet det. Men det är väl ingenting att bry sig om. Du är inte omyndig förklarad. Eller hur? Nej. Jag har rätt att själv bestämma mina pengar. Kommer allt i sin ordning? Vi ser nog det, direktör Raskenstam. Men det är 4 månaders uppsägning på båda kontorna. Och det kan man inte kringgå på något sätt? Kringgå? Hur menar direktör? Jag menar, det rör sig ju bara om 20 000 kronor. Nåja, det är nog inte samma. Gå vidare, mina herrar. Vi ber om en hälsning till fröken Andersson. Cecilia. Cecilia. Jag vet inte att jag är självisk, men jag ångrar mig så fruktansvärt. Jag vill inte att du ska tala om de pengarna. Jag vill ha tillbaka dem allihopa. Cecilia, tror du att två själar som våra kan mötas utan att det uppstår telepatisk kontakt? Är ju kvar alltihop. Tack snälla, just. Kände plötsligt att du hade ångrat dig. Att du var mot din vilja. Om du tror att du kan förlåta mig. Ja, men visst, älskar. Så får du bevisa det genom att fortsätta arbeta för vår tidning. Vad säger du om vi kallar den du helga plats? Ja, det... Eller tycker du att det är för enkelt? Jag har tänkt väldigt mycket på vad vi ska kalla vår tidskrift och... Jag... Det är nog Josef. Ett, tre, sexton, fröken Andersdotter. Jag har ett ögonblick. Det är till dig. Till mig? Mm. Det var konstigt. Hallå, ja? Ja, det är direktör Raskenstam. Ja, där är du ju. Hör du, jag har sökt dig överallt. Det var en jävla tur att jag kom och tänka på den där stenhuggaren. Hör du, vet väl att 2 växlar har förfallit? Ja, visst. Och vilken av uppgörelserna skulle det gälla? I första hand gäller det omsättningen av Anna-Gretas växel. Men det värsta av allt är systrarna Larsson. Ja, den äldsta utav dem, hon som är revisor där. Hon snackar om polisanmälan. Och på så sätt? Ja, där ser man. Fan, vad det låter konstigt. Du visste ju om att de tog soliditetsupplysning på det. Ja, och här har vi också strålande nyheter.
Ja, äntligen så ska tidningen komma ut. Och vi har just hittat ett bra namn till den också. Tempelsoldaten.